välkommen till Miraculous Singalong-utmaning. Vi kommer att öka och sänka hastigheten på Miraculous-låten. Och allt du behöver göra är att sjunga med. Tack, tack, tack! Håll koll på sångometern för att se hur snabbt eller långsamt låten spelas. Kör hårt! Nu eller aldrig! Gör dig redo! På dagtid är Marinette. En helt vanlig tjej med ett helt vanligt liv. Men det finns någonting med mig som ingen vet om än. För jag har en hemlighet. Och se mer från Miraculous på Disney Channel.